Nu ska jag rita en z, z konjugat och ett Z plus Z konjugat som vektorer i komplexa talplanet. Och Då börjar jag med en skala. Jag låter det där vara 1 och jag låter det där vara I. då. Och Så börjar jag att skriva ut den här vektorn 1 plus 2I. Så går det 1 i realdel och uppåt 2 steg i i maskinärdel, då hamnar jag där. Så Sen ritar jag den här vektorn. Då. Jag försöker rita den lite snyggt. Här Här har jag mitt z. skriver det där. Sådär. Sedan då ska jag rita z-konjugat. Och Då är det ju så här att om z är lika med det här, så är z-konjugat lika med ett minus. 2i, så att det är då en vektor som är lika lång i realdel men som är minus 2 i i del. Så där. Och då ritar jag den så där, dit. Så. Så det där är mitt z-konjugat. Och sen då så ska jag rita mitt z plus z-konjugat. Och då har jag då alltså z plus z konjugat. Då lägger jag ihop de här två vektorerna. Så då har jag 1 plus 2i. Och så sen ska jag lägga ihop den andra 1 minus 2i. Och då får jag det här till 2. Den plus den är 2. Och plus 2i minus 2i alltihop blir bara. 2. Så z plus z-konjugat är 2. Och Det kan jag också se genom att rita ut den här vektorn z plus z-konjugat. Då tar jag den här vektorn som är z-konjugatet och placerar den i spetsen på mitt z. Och så, sen så ritar jag min eller jag tänker min z-konjugat. att Den börjar där och så går den neråt sådär. Så. Så där har jag min z-konjugat parallellförflyttat. Och då kan jag rita z plus z-konjugat. Det är den här linjen. då, Från origo ut dit till spetsen. som jag har där. Så där har vi z plus z-konjugatet.